Sist när jag gick ut på en final så det blir nästan becksvart. De här 5 timmarna springer iväg som att det vore 15 minuter. Man trodde man visste vad det handlade om förra året, men nu vet man. Så erfarenheten kommer hjälpa en. Sätter du mer press på sig själv hela tiden? Nej, det ska bli spännande. Tänk ingenting när du tävlar, utan bara kör och bara gör det du alltid har gjort. Laga god mat. Knepig rockärmen som jag ska dra fram på finalen. Så de får se.